Hello there sparkles, what's up? Idag, som ni ser i titeln, så ska jag ta och reviewa en liten palett. Och det är inte vilken palett som helst, utan det är en asfin palett som ser ut så här. Det är alltså Huda Beauty's Desert Dusk Palette. Alltså kolla på den, den är så vacker. Och den här paletten, jag har lekt lite grann med den. Jag skulle göra en first impression på den här och jag började med det. Men ljuset blev inte som jag ville. Och det här är fortfarande inte som jag vill att det ska vara, men det är bättre. Jag håller på att hitta den rätta ljusstyrkan och dylikt eftersom jag precis har flyttat. Jag har flyttat, det är nytt ljus. Jag hade mycket dagsljus där jag filmade förut, det har jag inte längre. Men ja, den anledningen så skrotades den videon. Och här har vi då en review på den här beautyn istället. Alltså wow. Titta bara på den. Ah. Och det blir ändå bättre. Titta, titta. Alltså what? Kolla vad vacker. Nej, men alltså det här är sinnessjukt hur vacker den här är. Jag har lekt med några färger som man kan se. Vilka jag har stoppat min pensel och fingren i. Och jag använder den här paletten till ögonskuggan som jag har på mig idag. Och det jag använde först var Idem. Som är en liten orange-rosa färg. I globlinjen som lite transition shade. Sen använde jag den här färgen Angelic. Och den använde jag på insidan, om man säger, tear duct. Nej. Den använde jag på insidan av ögonlocket. Jag använde sen i globlinjen för att stärka den lite grann. Och till sist Royal, som jag använde i ytterkant här. Och det blev en mycket varmare look än vad jag hade tänkt mig. Och färgen är lite off. Och det är på grund av ljuset som sagt. Jag ska försöka fixa till det. Men det här blev i alla fall looken. Och min first impression på den här var att alla de här skuggorna är helt unika i konsistensen. Det finns olika typer. Det finns några matta, det finns metalliska, det finns ett rent av glitter. Glitterpigment som är pressed. Alla är verkligen unika. Jag har aldrig varit med om ögonskuggor som har sköljts av lika bra som de här. För jag swatchade alltid på min eye. Och sen när jag hade armen under vatten, då bara rann det av. Jag behövde knappt gnugga. Så de är inte vattentäta i alla fall. Det kan jag med gott samvete säga. Men det är riktigt, riktigt fin palett och de här metallic ones, alltså de är så härliga. Men då ska vi se, på översta raden här så har vi Desert Sand, Musk, Eden, Amber, Blood Moon och Out. I'm sorry, Huda. På rad nummer två har vi Celestial, Nefertiti. Twilight, Amethyst, Royal och Retrograde. Det går bra idag. Sen längst ner har vi Cashmere, Angelic, Cosmo, Turkish Delight, Saffron och Blazing. Och mina favoriter i den här paletten är nog Celestial och Retrograde. Jag trodde faktiskt inte att det skulle vara dem. Jag köpte den här mestadels för de här två färgerna. Och jag testade dem, de är jättefina. Jag gjorde en look med dem, vilket jag kan slänga in här. Så såg den ut. Och ja, de är jättefina, men jag gillar faktiskt de här två bättre. Celestial och Retrograde. Ja, men det är riktigt fina ögonskuggor det här. Och den är dyr, den kostade 675 på Sephora. Men jag tyckte att det var värd. Och alltså jag älskar den. Jag vill bara gå hem varje dag från skolan och sätta mig och sminka mig, för att
Alltså det är så fina grejer det här. Det är riktigt bra grejer. Så jag tyckte att det var värt det. Om ni tyckte om den här videon så tryck tummen upp. Om ni vill se fler videos som mig och ni gillar mig så ta och subscribe. Så tar vi och ses i min nästa video. Puss i puss! Mwah!